Då hörni, ska jag gå igenom Unity och ge en snabb introduktion hur ni skapar ett projekt och hur mappstrukturen i Unity fungerar och vad ni behöver tänka på när ni ska importera ett 3D-objekt in i Unity. Börja ganska enkelt med att öppna Unity. Och det fungerar på i princip samma sätt som i både Mac och Windows fungerar på i princip samma sätt. Ni får upp den här grejen. Trycker på New Project för att skapa ett nytt projekt. Och då får ni upp Project Name och även Location. Location är väldigt viktigt. Project Name är kanske inte lika så viktigt som man kommer ihåg vad man döper det till. Gör man ett coolt spel kan man ju döpa det till coolt spel. Alternativt något annat kul projektnamn. Håll koll på var ni sparar här. För att vart ni har era mappar, vart projektet sparas är extremt viktigt. Ni måste veta vart assets och liknande grejer hamnar någonstans. För allting måste finnas i mappstrukturen i Unity för att det ska fungera bra. Nu kommer den här hamna i Documents och jag vet exakt hur jag tar mig till den mappen. Hade jag varit osäker så hade jag visserligen kunnat spara den på skrivbordet. Då kommer den dyka upp här istället. Blir det ännu enklare för mig att hitta den. Sen väljer man 2D eller 3D. Innan man klickar Create Project så klickar man på Assets Packages. Här finns det massor med förinbyggda grejer i Unity som man kan bara ploppa in i sin Assets Map. Så man får färdigbyggda scripts och andra grejer. Jag klickar i Cameras, Character, Cross Platform Effects, Environment, Particle System, Utility och även Vehicles. Kan vi kanske kika på några bilar och sånt där. Det finns en del fordon som är färdigbyggda som man bara kan ploppa in i Unity. De här assetsen eller assets packages kan man plocka bort sen i efterhand om man vill. Men det är bra att ploppa in de här i förväg så behöver man inte leta rätt på dem på annat håll. När man är klar med det trycker man done. Och sen trycker man create project. Här är Unity. Välkommen till Unity. Hoppas ni är glada. Jag ska bara snabbt berätta vad de olika grejerna gör och sen ska jag ta upp ett annat projekt och visa lite grann hur saker och ting fungerar i Unity. Det här är standardvyn och självklart kan man flytta runt där. Det finns inbyggda färdiga vyer, layouts här. Och man kan även flytta runt varenda liten grej här. Och placera ut dem där man vill ha dem. Så att ni kan customisera er vy precis som ni själva vill. Den jag använder och producerar spel och sånt där så sitter jag inte alls i sån här vy. Men jag ska snabbt bara visa huvudvyn här. Det här är man säger, motsvarigheten till Perspective View i Maya. Och ni navigerar på exakt samma sätt som i Maya. Genom att hålla ni alt-tangenten kan ni rotera kameran. Genom att hålla ni mellan-tangenten eller mellan musknappen kan ni dra. Och höger musknapp zoomar in och ut när ni håller ni alt-tangenten. Så ni med alt-tangenten, rotera, flytta, zooma in och ut. Det finns ett par till saker ni kan göra. Om ni inte håller ni alt-tangenten men högerklickar i den här scene view. Så tittar ni runt som om ni vore första persons perspektiv. Och ni kan även flytta runt kameran utan att ni allt genom att mellanklicka. Och ni kan självfallet scrolla ut det med scrollhjulet. Så navigerar man i Unity-miljön. Man kan också markera saker genom att dra som en fyrkant över dem. Här jag kan markera ljuset, jag kan markera kameran, jag kan även klicka på dem. Till vänster så har vi Hierarchy och det fungerar precis som outlinen i Maya, alla objekt i objekthanteraren. Alla objekt som finns i scenen hamnar här. Observera då att script och animationer och liknande grejer, de hamnar normalt inte här i Hierarchy. Utan det är bara objekten som finns i scenen som ligger i Hierarchy. Ni ser här när jag markerar olika saker så sker det olika grejer på höger sida. Main camera. Så får jag se, för det första får jag se exakt vad main camera ser här nere. Så om jag flyttar på den. Okej, jag kan rotera här så ser ni tydligare. Om jag roterar på den så ser ni att den uppdateras här. Jag kan även gå in här och se vad main camera ser. På höger sida så har vi inspector och det är som en property editor. Ni har koordinaterna för vart objektet befinner sig. X, Y, Z, både rotation och position, rotation och skala. Och sen har speciella properties för just kameran. Till exempel kan jag ändra skybox. Och då ser ni det endast hur kameran ser ut här. Lägg märke till att även om jag ändrar skybox för kameran så ändras inte skyboxen, default skyboxen för scenen. Det gör man på ett annat ställe.
Och så finns det lite ytterligare funktioner här. Och här kan man även lägga på script. Så har man ett objekt, alla script, all programmering vi gör, de lägger vi på specifika objekt. Det finns liksom inget script som ligger i bakgrunden och styr massor med grejer. Alla grejer som vi styr med kod kommer vi lägga på olika objekt. Här nere så har vi helt enkelt själva projektet. Och här har vi mappen vi har skapat som heter Assets. Och här har vi Standard Assets, det var allt det vi importerade som tog så himla lång tid. Som Vehicles kan jag gå in i Aircraft. Och så har vi Prefabs heter det. Så vi Aircraft Jet, så kan jag till exempel ta ut den och lägga den här. Bam! Så har jag ett flygplan. Och då kan jag zooma in, kan ni se geometrin. Så man märker här så har det normal maps på sig. För att geometrin inte är så avancerad. Ni kan även se här hur collision detection ser ut. Alla de här gröna linjerna. Det är collision detection som man har byggt upp för att man ska kunna landa flygplanet eller det ska kunna krocka i saker. Man kan även göra det på characters. First person, vi har third person character. Kan man ha prefab och sen så kan man ploppa in en karaktär här bredvid. Så där har vi honom och som ni ser så är han nästan lika cool som mig. Så att så enkelt placerar man ut objekt i sin scen i Unity. Och då har vi mappstrukturen har vi här. Och sen så har vi, om jag klickar på en mapp så ser vi vad som finns inne i mappen genom att gå in här. Och sen kan vi även navigera här också. Och på den här högra sidan av mapplistan här så kan vi bara se mappar. Medan vi på vänster sida här kan se alla objekt som finns i mapparna. Allting från script och sånt. Och klickar på den här till exempel så dyker det upp jättemycket olika funktioner. Och det är för att det finns färdigbyggda script för till exempel här. Så de har lagt på olika script. Här är ett script som talar om Airplane Controller Script. Som gör att man kan kontrollera flygplanet. Och det finns en hel del andra grejer här också. Så ser det ut. Jag ska ta öppna ett eget projekt som jag arbetar med. Så ni får se hur det ser ut. Ja, lite mer oproffsigt eller på att säga. Men lite annorlunda. Så jag tar och Open Project. Får upp den här projektgrejen. Och sen så klickar jag på mitt Golf Unity heter det här. Och så tar jag Don't Save på det här projektet. Jag ska visa först här snabbt hur. Det här är en träd som jag har gjort. Då ser jag att trädet ligger här. Alla träden ligger här. Även de här öarna ligger här. Modellerna här är UV-mappade och texturerade i Maya, precis som vanligt. Och sen har jag bara gått in och lagt på texturerna i efterhand när jag öppnar upp dem i Unity.